Ja, tjena. Jag tänkte jag skulle berätta om Jesus förlossning idag. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skatteskrivas. Det var den första skattskrivningen och när den hölls så var Quirinius ståthållare i Syrien. Och alla gick då dit för att skatteskriva sig var och en då till sin stad. Och jag som tillhörde då Davids hus, jag begav mig då från Nasaret i Galileen upp till Judén då, till Davids stad Betlehem. Och det var där jag skulle skattskriva mig då med Maria som var min fru och som då väntade vårat barn. Och sen när vi var där så var det tiden inne då för henne att föda. Och hon födde då vår son, den förstfödda. När han var född då så lindade hon honom och la honom en krubba och sådär. För det fanns inte plats då för oss inne på BB. Samtidigt då, eller i närheten där, så var det några herdar som var ute och vaktade sin jord om natten. Och då stod Herrens ängel framför dem. Herrens ängel lyste omkring dem och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem då, var inte rädda. Alltså jag bär bud till er med en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messians, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt så var där tillsammans med ängeln då en stor himmelsk svär som är här med henne, som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud på jorden och fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit upp till himlen så sa hedarna till varandra, låt oss gå till Betlehem och se om det har hänt som Herren har låtit oss veta. Och så skyndade de sig iväg och fann Maria och mig och nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det så berättade de om vad som hade sagts till dem om det här barnet. Och alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt det till sitt hjärta och begrundade och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Och allt var så som det hade sagts om. Och därför tycker jag då att man borde ge mer resurser till just förlossningsvården.